Kapitel 5, kongruens och likformighet. Och två figurer som är kongruenta, de är exakt lika. Att vrida man på figurerna ska de täcka varandra helt. Det kan vara spegelbilder också. Och då är det vanligast med likformiga kongruenta trianglar. En triangel har ju sex egenskaper om man räknar att det är tre sidor och tre vinklar. Och två trianglar är kongruenta ifall tre av dessa sex egenskaper kan visas vara identiska. En av de här egenskaperna måste vara en sida. Det räcker inte om man har de tre vinklarna är samma. 30, 60, 90, för man kan rita större trianglar med 30, 60, 90 också. Men en sida och två vinklar eller två sidor och en vinkel eller alla tre sidor samma. Till exempel, man kan visa med hjälp av kongruenta trianglar att diagonalerna i ett parallelogram halverar varandra. Nu om man ser på de här två trianglarna, den vänstra och den högra, så ska man visa att de här två är kongruenta. För ifall de här två är kongruenta, så det visar det ju att de här sidorna är då exakt lika långa. Och då blir de här diagonalerna att halvera varandra. För det första kan man konstatera att vi har en sida gemensam. Sidan här på ena sidan till vänster är samma som sidan till höger. De är identiska. Då har vi en sida gemensam. Sen är vinkeln här, vertikalvinkel vid E, de är identiska. Så har vi två gemensamma saker. Och så ännu, den här vinkeln här är likbelägen med vinkeln om vi förlänger den här diagonalen och sidan, vinkeln här, och så är de vertikalvinklar här nere. Så vinkeln här vid B är samma som vinkeln här nere. Så vi har två vinklar och en sida som vi har visat är samma. Då är trianglar kongruenta och då har diagonalen halverat varandra. Man skriver ut det så här. Först konstaterar man att de har en vinkel gemensam, och så var det en sida gemensam, och så var det en vinkel gemensam. Så enligt det här, vinkel, sida, vinkel är två trianglar kongruenta och diagonalerna måste halvera varandra. I 506 hade vi en liksidig triangel. Så togs det upp medianer, det finns ju tre stycken medianer i varje triangel. Och vi ska visa att alla de här sex stycken trianglarna som skapas, att de alla är kongruenta med varandra. För det första, medianen som går till mitten av motsvarande sida. Det var en liksidig triangel, alla sidor lika. Medianen halverar dem, så alla de här delarna har samma bas. Så vi har en sida gemensam. Sen när den liksidig triangel blir medianen en höjd, att det blir rätt vinkel här nere, så varje triangel har en 90 graders vinkel. Så nu har vi visat att den har en sida och en vinkel gemensam. Nu ska vi visa ännu att den har en sida till. Medianerna i en liksidig triangel är alla lika långa. Och när de delar varandra från 1 till 2 så blir de här andelarna också lika långa. Att den här längre delen i varje triangel är identiskt lång. Det betyder det att varje triangel har två sidor och en vinkel som är samma. Det här gäller alla sex trianglar. De är alltså kongruenta. Som här står. Sen likformighet ännu, lite kort. Två trianglar är likformiga om vinklarna är samma. De behöver inte vara kongruenta. De kan vara olika stora, men de är lika form. Och det betyder att förhållande hålls konstant. Har vi till exempel en uppgift här. Man ska bestämma höjden av en lyktstolpe. Och först 8 skolängder från toppens fot. Och sen då är det, då är han 180 cm lång, så når han skugga 6 skolängder framåt. Och det betyder att förhållandet är konstant. Det vill säga, de här trianglarna är likformiga, för deras vinklar är samma. Båda har rätt vinkel, toppvinkeln här är likbelägen. Sen kan vi konstatera att lilla triangeln har måtten 6 och 180, stora triangeln måtten 14 och x. Då kan man skapa en division. 6 180, 14 x. Lägga in divisionsstreck lika med emellan. Korsningsmultiplikation får att x är 4 och 20. Så det är om likformighet.